Men varför kommer ingen ner? Jag kommer. Ja, jag har laddat alla kanoner också. Ja. Se till när vi närmar oss. Jag ser inte så mycket än. Vi kommer närmare. Sväng inte åt vänster, för då kommer vi flunk bort. Fan, öppna luckan då. Gå fram till. Vi ska vara ganska nära. Alltså, det var kan... fan, det var fan sex kanoner där, alltså. De har köpt två mot oss. Har de sett oss eller? Ja, de har sett oss. De kollar ju på oss med alla kanoner. De har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sex kanoner siktar mot oss. Det är en som siktar. De resten ser ut. De vänder sig. Ska vi köra? Ja. Det är bara två stycken. Resten jag når är... inte den. Jag når den. Ja. Skjuta. Kör. Fler ner till kanonerna. Jag vänder om dem. Vänd seglen lite. Ni har nog seglarna. Upp med seglarna lite. De har bara en kanon på den där sidan. Nej, de öppnar fler. Ja. Jag är redo att reparera. Jävla dra tog mycket. Båda. De som har grappling hooks. Jag har inte det. Jag måste reparera. Upp med seglarna. Sluta vinkla dem. Vilka har grappling hooks? Jag har. Kan jag få en av er som... Alla skjuter inte ens. Ni skjuter inte ens allihop. Men jag håller på, ja. Ah, de tog sönder vår diving attachment. Det var inte jättebra. Nu kommer de. De kommer ramma oss. Damage där nere. Fullt seger. Är allting reparerat eller? Fullt seger. Det är fullt. Ska fram i alla fall. Okej, bra. Nej, där sköt de. Jävlar. Vänd. Där. Måste svänga. Höger. Reparera. Upp med nya plankor. Har han tagit sönder någonting? Fan, man kan inte komma förbi här. Där jag kryper. Fortsätt få kulorna och sånt där så. Vill du ha fart eller? Ni får säga till om ni vill ha seglen. Är de bra nu? Ja. Sikta på deras kanoner om du kan. Ja. Där, snyggt träff den som satt den där. Där, en till snyggt träff. Fortsätt på. Där ja! Nu jävlar. Oh. Kom igen. De ramlar oss! Oh shit. Jag tar över dem! Hoppa över dem! Nej, nu kan jag inte det. Sväng! Jag svänger för fullt. Upp i seglen lite. Fortsätt reparera vid behov. Nej. Seglen åker upp. Byt sida. Nu blir vi påkörda. Nej. Det här blir bra. Jävlar, de tar... Jag träffar en. Åh, fan. Hoppa in nu. Stäng, om ni kan. Jag hinner inte reparera. Byta sida. Du måste hjälpa till att reparera. Ja, byt sida. Hur ser det ut där nere? Läcker in mycket där? Nej, det är framme ganska bra nere. Var fan är de? Bra framför oss. Kan ni ta dem på höger sidan av dem? Ship is sinking. Damage part lengths. Vart? Höger bak. Ja, där. Kommer. Vart? Fan, jag kan inte nå där. Det är en smitt i vägen. Full fart. Ja. Jag var tvungen att demolisha smithin. Ja, gör det. Vilken sida av någon tar någon på vilka lucka? Du kommer komma på den höger. Full fart. Det är full fart på den. Det känns som att kommer. Nej, det är inte alls full fart. På våran höger, va? Ja, våran höger. Jag tror de försöker fly undan för att reparera nu, tror jag. Ylle, kan du skjuta ihjäl mig? Fort. Det är fan. Tack. Men du kommer väl hamna i vattnet när du spånar in? Nej, inte när jag spånar nära. Okay. De sjunker i alla fall, du. Ja. Jag ser dem inte. Mm, det är inte vi, eller?
Nej, vi har fullt HP står nu. Ska jag gå till kanonerna då? Ja, jag säger till. Oj! Oj, uppfattat. Fan, vem var det där som hoppade in och sa hej? Jag måste styra båten, någon annan får ta min kropp. Hissa upp seglen lite. Fan, han är liksom där. Det finns fler, det är fler kraftare. Ja, men akta, akta. Ja, vart är de? I samma... Ja, där jag hittar. Ja, ner nu. Jag tar alla i mitt inventory. Skjut. Ja. Ner med de där jävlarnas. Nationen segrar. Sväng vänster. Jag kan inte nå dem. Jag kan inte, jag måste komma ikapp dem. Upp med, okay. Ner med segel. Mer fart. De dog! Bra grabbar! Avrätta dem nu. Yes! Nu kommer de här. De blir döda. Eller stäng luckorna. Och så upp med segel. Det kommer han, Simonus. Avrätta dem. Upp. Med segel. Vilken jävla slakt. Jävlar vad de har AIs.